Det är som så att vi måste vinna själv först och främst. Och sen måste Jönköping göra sitt och de måste ju också vinna. Så det är som Superettan brukar vara. Alla behöver vinna. Så att, vi hoppas att vi kan göra vårt till början med. Så får vi hoppas på att Jönköping överraskar lite. Hammarby har överraskat negativt i år. Men Hammarby i sista matchen som kan innebära avancemang till Allsvenskan. Kan det bli ett bättre slut på ett sånt här drama? Ja, om vi hade haft egna händer hade det varit betydligt tryggare att möta dem, tycker jag. Men givetvis blev det oerhört spännande. Va? Sen så är det klart att tidigt mål för oss som plingar till upp i Jönköping sätter väl extra press på Sundsvall. Och då får vi se om de klarar pressen. De har ju två år i rad tappat på slutet. Va? Så att det är väl lite det man hoppas på. Men samtidigt måste vi göra vårt eget. Så enkelt är det. Men tänk dig själv, Ängelholms IP här och ja, kanske allsvensk lag nästa säsong. Ja. Och du tittar upp i skyn. Ja, men det är klart. Vi behöver lite hjälp från högre makter här till helgen. Va? Gör vi vårt så har vi inte det egna händer. Men annars får vi lära om till ett kval. Och det är klart att det är väldigt inspirerande ändå. Va? Så att, men det är inte fel om man har fått öppna lite champagne här på lördag. Men vi måste bara vinna vår match så får vi se som händer. Tittar du upp mot skyn som lite grann mot högre makter. Du skulle kunna titta snett upp också mot den här läktaren och ja, förhoppningsvis mycket folk och en arena som kanske inte just nu håller allsvensk klass. Nej, den håller absolut inte allsvensk klass. Men förhoppningsvis så är det ju ändå spelet och spelarna som ska hålla allsvensk klass först och främst. För det är värre om man har en kanonläktare och man inte har något lag. Så är det ju definitivt. Ja, det är ju som så att den 20-mannatrupp man har ska ju hålla en viss kvalitet. Och då har jag hellre 20 bra spelare och skitläktare än tvärt emot. Du själv då? Du har ju nyss lagt av att spela efter förra säsongen och slutade i Landskrona. Och har Högaborg som moderklubb och det finns en annan som har också din förra tränare i Landskrona. Hur mycket har du tagit in av Henke Larsson från Landskrona-tiden? Ja, du har tagit in speciellt mycket utan Henke kör sitt race och sin filosofi och jag har inte riktigt samma syn på det. Han är ju en storartad gammal skyttekung och jag är snarare en defensiv mittfältare med andra egenskaper. Jag har spelat för Superettan i 4 säsonger och jag vet ungefär vad jag tror detta laget och detta materialet behöver göra. Och Henke har sin syn på hur Landskrona ska göra det för att ta sig till allsvenska på sitt sätt. Så att, mer än så är det inte. Jag har ju sett hur han tränar och så och tagit med någon bit och lämnat vissa grejer. Så är det väl med allt. Man gillar vissa grejer man tycker bättre om andra grejer. Och just i år, verkar ditt sätt fungera bättre? Ja, mitt sätt och mitt sätt, men mitt material har fungerat väldigt bra i år. Landskrona har, som jag sagt innan, en ganska bra startelva och ett par spelare till. Men får man lite skador så, det har vi ju sluppit under stora delar. Va? Det är små marginaler också, ska man veta. Landskrona hade en lite dålig inledning på säsongen när man spelade ganska bra och inte fick poängutdelning. Och vi däremot inledde säsongen med 3 raka segrar och då, redan där får man lite vind i seglen och då blir det lättare att jobba på ett positivt sätt än att man ska börja jaga poäng istället för att alla poäng som ramlar in är positivt. Så innan säsongen, hur tänkte du då? När du står här nu inför sista omgången, tänkte du att det här är möjligt? Ja, absolut att det var möjligt. Det var bland de 3, det trodde jag verkligen. Men realistiskt, och liksom, det är väl att vi ska vara bland de 8 bästa lagen. Sen om det räcker till var där vi är nu, det sa jag innan här. Det är små marginaler med skador på fel spelare i centrallinjen. Målvakt som måste, vi fick en amerikan så vi egentligen inte visste om det han var riktigt bra eller om det var en bollkalletyp. Så att, men med lite tur och lite skicklighet så har vi lyckats sno ihop detta till något som kan bli riktigt bra redan på lördag. Det var ingen bollkalle. Han är lite bättre än en bollkalle. Du, lycka till på lördag och så får vi se hur det landar. Tack så mycket. Tack ska du ha. Tack så mycket.